Ja. Det är jävla tragik vad det är. Trygghet för mig är att jag har en fast tjänst och vet att jag har ett jobb att kunna gå på varje morgon när jag vaknar. Trygghet för mig, det innebär att komma hem från jobbet och inte vara skadad. Ja, jag har jobbat 27 år inom äldreomsorgen och fick fast anställning 2001. Vad som händer om man river upp lasen, det är väl egentligen att man får gå som provanställning. Ja, så länge man jobbar inom äldreomsorgen. Till slut så kommer vi att tappa personal. Idag så ser vi hur de borgerliga partierna vill försämra lagen om anställningsskydd. De säger att kompetensen ska styra istället. Den som är skyddsombud och vill ha bra arbetsvillkor, han kommer aldrig någonsin bli lika kompetent som den som inte säger någonting. Anställning, alltså en trygg anställning ska man ha. Ja, det som hände var att huvudentreprenören skickade hem 4 personer för att de krävde schyssta löner och bra arbetsvillkor. Istället tog man in en underentreprenör som kunde göra jobbet mycket billigare. Bron rasar och 12 personer dras med i rasmassorna. Det är likadant på vartenda jävla bygge det händer stora eller allvarliga olyckor. Och det enda som kan få det att bli bättre, det är ju förbättrad arbetsmiljö. Och förbättrad arbetsmiljö, det säger vissa partier nej till. Och det är fan inte okej. Vi ska kunna gå till jobbet med anständiga arbetsvillkor och vi ska kunna komma hem när dagen är slut tryggt till våran familj.